Då ska vi ta och lösa uppgiften. Avståndet mellan jorden och solen är 1,5 gånger 10 upphöjt till 11 meter. Det är från jorden till solen. Till stjärnan Sirius är det 540 000 gånger mer, alltså så långt. Det vill säga vi ska räkna ut då avståndet till Sirius nu. Och då så har vi att det är ju 540 gånger så mycket. Det vill säga vi måste ta jorden till solen gånger 540 000. Så 1,5 gånger 10 upp till 11 gånger 540 000. Det här 540 000 det kan vi skriva om i grundpotensform. Grundpotensform är ju A gånger 10 upphöjt till N. Där A måste vara 1 eller mer. Upp till 10 får det vara. Det får inte vara 10 men upp till 10. Gånger 10 upphöjt till N. N står för antal steg vi egentligen flyttar. Och då börjar vi med att skriva om 540 000 i grundpotensform. Och då kan du tänka dig att du har decimaltecken här. Och så flyttar vi 1, 2, 3, 4, 5 steg. För då får vi ett tal som är mer än 1 men mindre än 10. 5,4 gånger 10 upphöjt till 1, 2, 3, 4, 5 steg. Så då får vi upphöjt till en femma. En var ju antal steg. Så nu har vi 1,5 gånger 10 upp till 11 gånger 5,4 gånger 10 upp till 5. Och när vi har multiplikation överallt så kan vi kasta om det här lite och så vi tar 1,5 gånger 5,4. Och sen har vi gånger 10 upp till 11 gånger 10 upp till 5. Och då har vi potensreglerna som vi kan utnyttja. De har du i ditt formelblad också. Potensreglerna har vi här och den som vi ska utnyttja nu, det är den här potensregeln som vi ska använda oss av för att lösa den här uppgiften. Och då så ser vi att basen är densamma. Vi har 10 båda. Och då adderar vi ihop exponenterna. 11 upp plus 5, det är ju då 16. Så 10 upp till 16. 1,5 gånger 5,4. Tar vi det på mina räknare så får vi 8,1. Det vill säga avståndet är då 8,1 gånger 10 upphöjt till 16. Och det här har vi skrivit i grundpotensform. Eftersom 8,1 det är 1 eller mer men mindre än 10 gånger 10 upphöjt till exponenten 16. N:et är alltså då 16.